dags för Depends adventskalender 2022. Den ser väldigt, väldigt lik ut förra årets adventskalender. Jag vet att det var många av er som tyckte om. Jag skulle säga att den här kalendern är främst riktad mot en lite yngre publik. Med det sagt så tror inte jag att man skulle bli ledsen om man var lite äldre och fick den här. Den är ganska billig, strax över 300 kronor. Den finns att köpa redan nu, det är bara att klicka på länken här nedanför och shoppa loss om ni blir sugna på den lilla kalendern. Men nu hoppar vi in helt enkelt och öppnar Depends adventskalender 2022. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar över 100 adventskalender här på min YouTube-kanal i år och året runt så gör jag jättemycket rolig skönhetscontent. Och om jag får säga så själv så är jag väldigt rolig att titta på. Så, nu hoppar vi in i den här. Och det här är då en sån här kalender. Jag behöver ett verktyg. Det här verktyget är okej. Jag har ett bättre verktyg. Jag pratar om det jämt. Min starkaste pincett. Men jodå, här borta ligger min boo. Där är lite, den är liksom lite störd. Jag kan inte bryta av den här. Den behöver vi när vi ska öppna en sån här kalender. Den är väldigt fin, väldigt söt, väldigt basic liksom. Väldigt julig. Lucka nummer ett i adventskalendern ifrån Depends 2022 är ett glitter. Vi har alltså, wow, so angry. Det är alltså ett lösglitter bara. Som man kan plutta ut på naglar och sånt. Vad exciting. Jag skulle passa mig lite, nu vet inte jag riktigt vad det här är gjort av. Men passa er lite för glitter som inte är gjort för ansiktet och ögonen. Så ha inte alltid sånt om ni inte vet, man kan skära sig på till exempel plasten och så i ögonen. Om man inte passar sig, jag kan inte svara på vad det här är, det står inte, det kanske står på baksidan, kan inte luska i det nu för då spoilar jag för mig själv. Men passa er bara med glitter som inte är utformat för ansiktet i ansiktet liksom. Annars går det ju utmärkt till nail art eller crafting eller så. Lucka nummer två, där har vi ett nagellack! Depend gör ju fantastiska naglar tycker jag. Det här är deras liksom original mini plubly. Jättefin färg. Färgen heter oklart nej då. Numret är 359. Gud, den här måste de spara. Gud, vilken fin riktigt så ox blood liknande liksom. I like. I lucka nummer tre. Oh, it's a lip gloss I think. Oh. Jag slängde iväg den. Jag fick tag i den med knäna. Det här är ett lip gloss. Den har inget nummer, ingen färg liksom. Men det är ett ljusrosa lipgloss. Jag testade några sådana här sminkprodukter från Depend i förra årets. Typ testa nytt smink från adventskalendrarna. Och de var ganska härliga. Så jag är inte helt arg över det alltså. Och som sagt, framförallt för att den här kalendern är ju väldigt billig. Jag förväntar mig inga liksom. Ni fattar. Vad är det, tre eller? Fan vad svårt det var att se på den här vart luckorna är. När det var lite så här. Går lite så. Fyra då? Fattar inte var du är någonstans. Ni kommer alltid se. Och sitter ni där hemma och skriker på mig. Där borta i hörnet var den. Jag hör det. Hur ni sitter framme vid tvn med bebisen i famnen. Och valpen springer runt er och bara. Den ligger där nere. Åh, den här går inte att få upp. Okej. Okay. Vad ska vi se här. Oh, eye pigment. Eyeshadow. Åh, svårt. Få upp den här. Det här är en sån här kalender som jag kan bryta av en nagel på. Skojar du eller? Jag gjorde det nu. Den har släppt här nu bara för det. Pess. Ja, okej. Okay, senare problem. Det här är i alla fall Shimmer Eyeshadow. Jättefin. Jag testade någon sån här förra året också. Ser ut som en bronsig historia. Som man kan använda som eyeshadow. Very nice. Lucka nummer fem. Oh. Sånt här glitter hade jag på mina naglar bara härom sättet. Det är alltså glitter som är typ mer i, jag vet inte om ni ser, typ mer i stripes liksom. Alltså i små raka, inte liksom runda som glitter kan vara liksom. Jättefint glitter. Mm, nail glitter, ja precis står det i alla fall på den här. Så den ska du inte ha i ansiktet. Mycket bra. Lucka nummer sex. Nej, det här går inte längre. Jag ger upp nu. Jag gillar annars när ni ser att jag öppnar, men här är små bling bling. Oj oj, plopp plopp. Kanske inte. Det är inget i den här. Jo. Helvete vad lite glitter. Det är typ så här sex stycken små glitter, alltså kristaller, rhinestones liksom. Okej. Vad är det? Det är väl när jag bodde i smink på naglar så. Fint. Här är min naglar. Oh. Grön. Åh, det står Secrets of the Forest. Kolla. Åh, kolla vilken färg.
Oh my god, den måste jag ha kvar. Kolla. Vilken grön. Okej, jag började tröttna på mina kromade lite. Kanske ska slänga på ett lager av det här då. Nummer 5119. Har de så många läpp eller naglar? Har de 5000? Det är kanske så många de har gjort punkt liksom. Superfin. Grön. Var du 7 eller? Ja, där var du. 8 har vi här nere. Fan vad det här var svår att komma in i, hörni. Till och med ett verktyg. De är liksom inte riktigt skurna. Själva luckorna liksom. Ett till lipgloss. Och den här ser jättefin ut. Lite mer nude. Nej, nude kan man inte säga. Ljus beige kan man säga. Snyggt. 9 har vi precis här över. Jag tycker det är kul att, men gud. De här går inte få upp. De är inte klippta ordentligt. De här små luckorna liksom. Så att man får liksom. Oj vad fin. Oj. Vilket fint nagellack. Den här heter 5113. Oj då. Det är typ ljusrosa med guldskimmer i. Och jävlar vad min systerdotter kommer bli glad över det ska jag säga. Super super fint. Verkligen. 10. Jävlar, förlåt det pen, men alltså det, ni måste klippa kanterna på de här lite bättre. Sen har vi ett lipgloss i en pottform. Som man då behöver ett litet verktyg eller så för att få ut. Jättefin färg dock. Orange, eller peach rosa med lite guldskimmer i. Uff, lukta. Nej, det var inte den här. Åh, den luktar jättegott. Det är något annat här. Det är nog kanske limmet på själva kalendern som luktar lite. Inte, ja det är det. 11 i alla fall. Oh, de här jättefina, den här fick vi förra året. Eller i alla fall något väldigt liknande. Det är en ögonskugga, men jag använde den flera gånger förra året som en highlighter. När jag gjorde videor och så. Alltså den här är jättefin som en highlighter. Det är typ en champagneguldig. Historia. 12 har vi här nere. Ah, some stickers. Ja, oj vad fina ändå. Jag gillar inte sånt här så mycket, men jag gissar att målgruppen inte riktigt är jag. Men det här är alltså små kristaller typ. Som man kan sätta som nail stickers. Supersöta. Verkligen. Ska vi se. Vad var det då? 12. Med det sagt så, alltså bara för att inte jag gillar vissa saker. Så betyder ju inte det att andra inte kommer göra det. Lucka nummer 13. Vilken fin färg, vilka naglar. Kolla den här då, den var inte så lik den första. Nej, den var mycket rikare. Kolla den här, den ljusare är alltså den här. Det är typ som en väldigt mörk rosa. Eller jag vet inte riktigt vad man kallar den. Den är inte riktigt röd, den är liksom. Det är för övrigt 639. Det är mer av en, jag vet inte hur man ska förklara den riktigt. Jättefin färg i alla fall, jag älskar ju det. Jag längtar tills jag kan göra röda naglar. Men jag brukar vänta lite närmare jul innan jag kan göra red. Jätte, jättefina naglack hittills. Jag kan tänka mig att behålla alla. Det kommer jag inte göra för att det inte är rimligt. Eftersom jag går och bygger naglar på salong. Eftersom jag går och bygger naglar på salong. De här har jag faktiskt varit och gjort på Depend Nail Bar i Stockholm. För att min nageltjej är på semester. Så jag behövde fixa dem en gång däremellan då. Och då gjorde jag den här på Depend Nail Bar. Behöver inte jag massa naglar hemma, men det är alltid kul att ha lite. Det här är dock ett ganska sheer, gul, guldigt glitter typ. 5110. Fy fan vad fint. Det här tror jag skulle bli lite likt en sån effekt som jag har på mina naglar. Alltså lite det här kromade typ. Supersött. Verkligen. Inte lika fint som de andra. Min besatthet hittills är ändå den här gröna. Jag måste nog, ärligt talat, testa det sen. 15 har vi här under. Är det lite ögonskugga kanske? Det är det. Wow. Låt oss. Det här är en rosa quad. Alltså rosa stycken med 4 ögonskuggor i. De här brukar vara okej liksom. Alltså det är inga extravaganta grejer. Men de är heller inte speciellt dåliga. Speciellt inte som sagt för priset. Så tycker jag att det är ganska nice faktiskt. Ingen nagelfil hittills. Vilket gör mig glad. Jag tror inte jag fått en enda nagelfil hittills på den här säsongen. Sen har vi en liten läpppenna. Den heter bara Lip Liner Pencil. I typ en ganska
rosa ton, fuchsia. I'm not angry about that either. 17 letar vi efter här nu. Oh, we got more eyeshadow. Som sagt, jag tror ju liksom att den här kalendern är lite tänkt till den yngre. Här har vi en trio. Perfekt liksom mörkare brun, en beige och ett skimrigt typ bronsigt. Det är ju drömmen för många. Alltså jag älskar den här typen av färgskala. Väldigt smickrande på de flesta människor, vilket jag verkligen tycker om. Och som sagt, de här brukar vara helt ok. Så dessa, 18. Och fy, vilket lipgloss. Herregud. Här snackar vi rosa lipgloss, hörni. Här har vi liksom ett superrosa med lila skimmer i. Fan, det ser, ju mer jag tittar på den desto mer... Åh gud vad gott det luktar. Desto mer vill jag ha den på mina läppar. Gud vad fin. Jag kommer ju testa en del smink ifrån adventskalendrarna. Jag har ju också det från tidigare år. Och det kommer komma. Säkerligen någonting från den här med. Så är det någonting speciellt som ni vill se väldigt gärna, så säger ni till så att jag kommer ihåg att verkligen lägga det i en testa hög. 19. Här har vi en till ögonskugga slash highlighter. Oj. Och det här är då den lite mer isiga varianten. Jag kommer inte ihåg om jag testade den här förra året. Jag tror att jag höll mig till den där champagnega. Men jättefin. Väldigt pärlig liksom. Många gillar ju det typ under ögonbrynet i inre vrån och så. Vet jag att det är poppes. 20 har vi här borta då. Det är väl här nagelfilen kommer att ha en lång. Nej, vi har en kajalpenna. Vi har fått en kajalpenna i svart. Det står bara eyeliner pencil i svart. Ganska standard för den här typen av kalender liksom. Inte arg över det heller hörni. 21. Här har vi lite mer glitter. Och det här glittret är ett ljust lila lösglitter. Väldigt gulligt. Oj, det bara flyger glitter överallt. Som sagt, du kan använda till naglarna, till crafting och så. Men håll den nog borta ifrån ansiktet skulle jag säga. 22 har vi här borta. Oh my god! Oh! Vilket fint glitter. Alltså, jag älskar glitter alltså. Okej, jag kan inte visa er åt det hållet. Jag trodde den var klistrad. Vänta, för fan. Ja, förpackningarna är väl kanske inte det lyxigaste jag har varit med om. Men kolla, det är typ som ett lite så dirty gold glitter. Alltså lite såhär, smutsigt glitter. Jättefint, det lät ju jättebra. Nej, så med smutsigt glitter. Men smutsig guld alltså. Inte ett så gul guld liksom. 23 då, vad har vi där då? Har jag öppnat 23? Var det där 23? 22 väl? Eh, 24 är ju kvar. Nej, 23 var här nere. Det är ett till, oj, nail polish, okej. Vilken fantastisk typ ljus terrakotta eller smutsigare orange. Inte så skrikig orange liksom. Den är 636. Fantastiskt fin nu till Halloween och hösten. Shit, det kanske är den här jag borde ta på mig. Får se. Lucka nummer 24. Ett rouge. Ett fullstorlek rouge är i sista luckan i Depends. Åh, jag kan ställa den upp nu när jag har dödat den klart. Sista luckan i Depends adventskalender är alltså ett rouge. Som ser jättefint ut. Ganska standard rosa blush liksom. Superfin kalender, väldigt billigt. Jag är inte heller chockad. Har man öppnat Depends kalender några år så vet man ungefär vad man får. Och jag tycker att de håller bra det. Den stora grejen som jag tycker jättemycket om, det är att jag tycker att de har valt jättefina naglack. Och jag tror att det är fler naglack än vad det brukar vara, eller? Men det är alltså 6 stycken naglack i den här. Och ja men alltså de är jättefina färger allihopa. Jag skulle kunna tänka mig att behålla allihopa även om jag inte kommer göra det såklart. Det är en rolig mix av andra grejer. Jag tror att det är många, framförallt den yngre generationen. Men jag säger inte att inte vuxna heller skulle uppskatta den. Men framförallt den yngre generationen som skulle tycka att den här kalendern var superfin. Så jättebra jobbat, Depend. Jag kommer också öppna på kanalen. Vi får se om ni får den i samma veva eller lite senare. För att den här har nog inte släppts än. Den här har jag fått upp av Depend. Det här är deras townhouse kalender och det är bara naglack i den här. Så den ska vi definitivt göra en liten öppning på också. Den kommer på kanalen om inte annat. Men det här är en fin kalender.
ungefär som jag förväntade mig utav Depend. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag lägger upp skönhetscontent året runt, men just nu så håller jag på att öppna alla världens skönhetsadventskalendrar. Så ha en jättefin dag, tack för att du är här. Prenumerera snälla, tryck tummen upp, lämna en kommentar, så blir jag jätteglad. Vi ses igen snart, hejdå!